Kontinentalslan är ju en festival som ska, är tänkt att den ska fylla liksom ett tomrum. Jag heter Kajsa Antonsson. Jag jobbar med Kontinentalslan i år som konsertproducent och har jobbat specifikt med den här EPA-konserten. Det stycket heter Barometer, med ett utropstecken. Och titeln kommer sig av tidiga ljudfiler som spelades in, alltså så tidigt som 1860-talet.